Linköping. Hoppas ni har haft en trevlig eftermiddag kväll hittills. Vi tänkte spela ett par låtar ikväll från vår EP som vi släppte i somras. Skulle ni tycka om det ni hör får ni jättegärna lyssna på oss på Spotify. Oh,
vår EP så har vi även lite nytt material. Vi har precis skrivit en låt som vi tänkte spela för nu. Det är en låt kvar. We'll be right back.